Blev det en kille eller en tjej? Va? Tjej? Oh. Alltså som jag och Walter trodde. Vad kul! Yeah. Med en lilla syster. Ja, en lilla syster. Eller ni är ju lilla syster. Ja. Mår ni bra, Lydia och Walter? Ja. Bebisen har lite hår. När kommer ni tillbaka med bebisen? Nej. Min pappa. Dorisar, dorisar. Justin Johnson är etta, John Rom är tvåa, Justin Thomas är trea, Rory McIlroy fyra, Bryson DeChambeau är femma. I'll take an ocean in my stride, steal a star.